Hej igen! Filmlandsfärjan är tillbaka med det andra avsnittet. I längden tänkte jag säga. Det var superonödigt. Andra I ordningen. Vad det var ute efter. Det bör man inte säga heller. Andra avsnittet. Det har hänt något. Vad heter den där delen i hjärnan som styr språk och vad ska man säga? Språkcentrat. Mm. Ja, men vilken, det är ju inte reptilhjärnan. Det är väl mer de här. Nej, det är motoriska och reaktions. Ja, just det. Äta och ligga är väl reptilhjärnan. Ja. Och sova också. Äta, ligga, sova. När man dricker alkohol så vaknar ju reptilhjärnan. Ja, just det. Och då vill man ofta äta och ligga. Ja. Så att är vi ju där. Men vi är ju inte här för att prata om reptilhjärnor. Nej, vi är här för att prata om en film. Och den här gången är det en film som heter Blues Brothers. Mm. Det är ju såklart den första från 1980. Släpptes den. Och det är den vi kommer att avhandla nu. Mm. Jag tänkte, Jakob, vad har du för relation till den filmen? Det är ett kärt minne för mig där. Jag har ju sett den här, det rör sig väl om lätt 20-talet gånger. Jag sett den här filmen. Kommer du ihåg första gången du såg den? Typ, tror jag. Jag ska försöka. Jag sitter här och famlar lite grann. Hur, men alltså, ja, vad kan jag ha varit då? 14, 15. 14, 15 kanske. Mm. Och blev väl först ganska tagen av musiken, tror jag. Mm. För mig. Och sen efter, i efterhand så har det väl liksom blivit att jag uppskattar ju filmen också. Men musiken var nog min stora ingång innan. För att man fattar något så mycket av humor kanske när man var 14. Jag tror det. Det var nog mycket som gick förbi. Ja, jag tror men det är därför det som är styrkan med filmen. Att den kan, det finns så jävla många nivåer som den kan slå på. Mm. Du då, Elias? Du hade inte sett den här tidigare. Nej, det är för mig en helt ny bekantskap. Det är första gången jag ser den här filmen. Mm. Någonsin. Men du hade hört talas om den? Jag hade hört talas om den. Och jag fick den faktiskt när jag var liten av en kompis till min far. Lars Wallin från Arvidsjaur, en mycket härlig man. Name-dropping. Han fick jag en VHS av. Han insisterade på att jag skulle se den här filmen. Han var själv ett fan av den. Ja, han sa att den här var jättebra, minns jag. Och jag tror jag fick den att den var inplastad rent av. Liksom att den var ny, den var sprillans. Brukade inte också själva kassetten vara inplastad? Ja, jag tror det. Mm. Inte alltid fodralet. Undrar om det kanske var så kassetten var inplastad. Mm. Ja. Så även när man stod där i affären så kunde man öppna fodralet, men själva kassetten var i plast. Ja, och jag tror den förblev så, för att jag minns att jag bara avfärdade den här filmen som... Jag tror det var mest för att jag fick den av en vuxen, och jag bara tänkte att den här filmen kommer ju vara skit. Det här är ju inte Turtles. En gammelmansfilm. Eller, jag tittade ju bara på tecknat då, kändes det som. Jag var nog jätteung när jag fick den här. Ja. Så den låg där i mitt pojkrum, oöppnad. Jag vet inte vad jag trodde du tidigt idag. Började titta på otecknat. Ja, ja, det gjorde eller, jag ju. Eller men, ljuger du i ditt CV, Elias? Ja, kanske. Jag har spett på lite grann. Kanske otecknat lite senare vad jag har påstått. Mm. Men nej, jag såg aldrig den här filmen. Så att, men därefter har jag ju förstått i efterhand när jag blev äldre att den här är ju en kultfilm liksom, och älskad av väldigt många. Men jag tog aldrig tag och såg den förrän ikväll. Då. Så, Joakim då? Ja, men den har alltid funnits med mig väldigt tidigt. Dels för att första gången jag kom i kontakt med den så var jag tror min mosters man Jimmy skulle passa mig någon kväll. Och då skulle han dra på någon film. Och då drog han på Blues Brothers på VHS också. Som var en australiensisk utgåva som min moster hade köpt när hon var där nere och backpacka. Jag kommer ihåg. Som alla ju var på 80-talet. Ja. Tror jag. Mycket backpacking. Backpacking, ja. Då satt han på den. Såg en stund kanske inte hela och sen var det inte så mycket mer med det. Sen som det... ofta var i våran generation när vi upptäcker filmer så att den går på tv en gång och så ser man den och då tyckte att den var helt men det var en sån här film som fastnade i en direkt och sen som blev en av de där favoritfilmerna som alltid har alltså liksom som alltid har funnits med och följt med en genom hela livet. Mm. Och det är och just Blues Brothers är en av de filmerna som jag ser absolut mest av alla filmer. Det märker den då, jag har aldrig sett den. Alltså swisha förbi på tv, tror jag. Att du aldrig ens har sett det? Alltså. Nej. Nej. För att jag vet ju hur de ser... Alltså jag skulle ju känna igen den alltså utifrån hur de ser ut. För jag har ju tittat på det jävla fodralet i 20 år. Liksom, så jag vet ju då... Jag hade ju reagerat. Ja, men jag tror att även de som inte har sett Blues Brothers... Det där är liksom två figurer som man har... Man känner till dem och har sett det även om man inte har sett filmen. Ja, absolut. Mm. Verkligen. Du kan väl dra lite grann. Du är ju väl insatt i
uppkomsten av fenomenet. Verkligen. Men de började ju nästan som ett band på riktigt. Mm. Någon gång mitten på 70-talet antar jag att det var. Ja, någonstans. Ja, efter SNL. Så att efter 75, alltså 76 kanske. Ja. Efter SNL? Ja, det tror jag. Jag tror de bildade det, för jag tror att Aykroyd och Belushi lärde känna varandra. Innan på SNL. Ja. Det är helt sjukt. Höger och vänster, upp och ner. Nu, ja. Jag trodde att du menar efter. När du sa, alltså det är helt... Som att SNL hade varit... Och sen kom Blues Brothers. Ja. Det är därför jag inte hängde med. Ja. Jo, det var innan de träffades på... Jag tror att Dan Aykroyd drev någon svartklubb någonstans som John Belushi kom ner till. Och sen så började de snacka musik. Och sen så vet jag inte riktigt hur det kom sig att de började spela. Men de var ett band i alla fall. Mm. Så det bildades inte som en SNL-sketch. Mm. Alltså Saturday Night Live. Många tror det. Mm. Men så var det inte, utan de fanns innan de hade spelningar. Och jag tror att till och med innan de var med på SNL så... värmde de upp för någon comedy special med Steve Martin vid något tillfälle också. Mm. Och sen eftersom både Dan Aykroyd och John Belushi var ju med i casten. Mm. Så de brukade köra Blues Brothers-grejen innan sändningen på Saturday Night Live för att liksom värma upp publiken innan det blev sändning. Och sen efter ett tag så blev de inkluderade i showen. Och det var faktiskt Carrie Fisher som är med i filmen som var guest host i första avsnittet som Blues Brothers var med i. Och det är väl den klassiska Soul Man-grejen, va? Jag vet inte vilken låt de spelar. Tror jag. Mm. Men precis som att som du tog upp med Carrie Fisher, den här filmen innehåller ju en lång rad celebrity cameos. Gud ja. Helt bizarrt lång rad celebrity cameos. Verkligen. Så vi kanske, det kanske blir så att vi glider över på själva filmen. Ja, vi kan väl göra det. Vi kan väl ta kanske lite kort. Jag vet inte riktigt hur uppkomsten Dan Aykroyd fick ju frågan. Ja, jag tror att det var. Jag vet inte riktigt om John Landis heter ju regissören som gjorde den här filmen. Har inte haft någon superkarriär efter 80-talet kan man säga. Han var inte efter 80-talet. Superhet då. Han gjorde Blues Brothers bland annat, som ju blev en supersuccé när den kom. Ja. Jag tror att den är på topp 10 av mest inkomstbringande 80-talsfilmer alltså i USA och Kanada. Så den var ju väldigt stor. Mm. Och sen så regisserade han ju många Michael Jackson-videos också. Thriller var ju John Landis som gjorde. Men hans karriär tog sig väl en törn när han gjorde Twilight Zone-filmen, och det var ju en ganska ökänd olycka i den. Är det där när helikopter... Ja, när han dödar tre skådespelare för att en helikopter kraschar och hugger av huvudet på Vilket år var det? Ja, typ 83. Ja. Dan Aykroyd för övrigt med i början på den också. Just det. Sen gjorde han Snuten i Hollywood 3 och det blev väl... Den är ju bedrövlig. Ja, är det Nöjesfält? Ja, till och med hemsk. Den behöver vi verkligen... Jag tycker inte vi rör vid den. Jag tycker vi släpper den. Verkligen, jag vill bara säga en grej. Alltså, han är ju besatt av cameos, John Lennon. Ja, det är han. Det finns ju faktiskt en scen när jag tror att Eddie Murphy ska gå ur den här Paris i hjulet eller vad det är. Och då står George Lucas, tror jag, och väntar på sin tur att gå ombord. Han säger någonting snabbt, sen är det ingen mer med det. Ja. Men har han en förkärlek för cameos, den här mannen? Verkligen. Liksom, han gillar det. Vilket är väldigt tydligt i Blues Brothers. Ja, ja, verkligen. En orgie av cameos. Nej, men frågan kom väl till Dan Aykroyd i alla fall. Om att göra film om karaktärerna. Ja, han blev ju då uppmanad att skriva manus till filmen. Mm. Och han hade ju aldrig sett ett manus ens. Aldrig skrivit ett manus, han hade aldrig sett ett manus. Vilket är lite märkligt också, eftersom han ändå... Eller ett filmmanus hade han inte sett. Nej, men han hade väl inte gjort film innan. Nej, det hade han inte gjort. Så han satt sig ner och skriva det här. Han googla, höll jag på att säga. På vilket han inte gjorde. 1978, tveksamt. Tveksamt att han gjorde det. Inte ens Alta Vista han ändå. Han gick till något bibliotek och letade. Ja, men jag tror han läste någon så här how to write screenplays typ. Han läste någon screenplays bok. For dummies. Ja, men typ. Det var screenplays for dummies. Och det enda han lärde sig då var väl egentligen att manus har ungefär 120-150 sidor. Och då tyckte han lät för jävla långt. Ja, men han satte sig ner och fick ihop 324 till slut, ska det vara. Exakt 324 sidor. Ja, så man drog iväg till John Landis, som sen förstod att det var helt totalt ofilmbart. Ja. Så John Landis själv då tror jag satte sig ner och bearbetade om det till ett fungerande filmmanus. Ja, precis. Gjort ett ordentligt manus. Ja. Mm. Ska vi inte, finns det här originalmanuset som han skrev, finns det bevarat på något sätt? Det skulle vara helt fantastiskt om det fanns. Det skulle ju vara spännande att se hur en människa som aldrig någonsin har skrivit, inte ens ett
läst ett manus, skriver ett manus på 324 sidor. Alltså han skrev det ju tydligen, sketchmanus hade han ju sett förstås från SNL och sånt där, men han skrev den ju tydligen i, enligt vad jag har förstått i alla fall, skrev han ju typ mer eller mindre i bokform. Ja. Alltså det är som en roman. Exakt, och han stannar ju också upp med långa beskrivningar av karaktärerna och han hade ägnat extremt lång tid att skriva om polisbilen som de har till exempel och alla de funktionerna. Sen vill ju han också förklara allting. Allting skulle liksom ha en logisk förklaring och bilen beter sig ändå lite märkligt ibland. De gör ändå en del konster med den. Och det kan den då göra eftersom man har den i det här lilla garaget som är vid någon slags där är bara en elgenerator på något vis, så det är genom den som bilen kan göra allt det där. Ja. Men sen till slut i alla fall så fick de ju filmmanus. Exakt. Och det är ju så som du nämnde vid något tillfälle när vi pratade om den här filmen att inte för att, det kan vi komma in på sen va, men nog för att det är underhållande och det är härligt, men det är ju den tunnaste filmpremissen i världshistorien. Ja, och det pratar vi också om när vi sätter och tittar på den. Utan det känns som att alltså, den här filmen har ju alla förutsättningar för att liksom vara den sämsta filmen som någonsin har gjorts. Ja. På pappret så är det ju... Om man berättar för någon det här händer, då kommer folk tycka, herre jävla gud. Verkligen, och den följer ju heller inga tydliga... Alltså, om vi kommer till dramaturgibiten i den, så den finns knappt. Nej. Och ändå fungerar det. Ja. Är det inte osedvanligt snabbt också som en hel films liksom handling etableras också? Jo, det kändes det som det var rekordsnabbt. Det är mer eller mindre i andra scenen. Som och det är allting. Ja, men precis. Klart. Och de i princip säger, summera allting i någon replik. Och sen vet man att okej, okay, det är det här det handlar om. Eller jag förstod inte det förrän ni sa. Jag tänkte om det här är början på något. Men sen sa ju ni liksom att det här är vad som bjuds nu. Mm. Det kändes... Så åker de ut och sen bara händer det grejer. Vi får förklara för lyssnarna kanske. Premissen är att John Belushis karaktär Jake Blues blir utsläppt från fängelset. Han har suttit 3 år. Brorsan Elwood hämtar upp honom och sen har de lovat att hon ska hälsa på sin gamla nunna från Catholic School av någon anledning. Ja, jag tror för att de har lovat det. Ja, men jag tror att de åker till, att det var ett barnhem som de växte upp på. De har ju växt upp där. Och de har lovat nunnan att hälsa på henne när Jake släpps. Ja, och då när de kommer dit så frågar de typ, hur är det? Och hon är så här, det är inte så bra. Kommunen ska ju mäta ut stället. Jag behöver $5,000 på fredag. Mm. Okej, vi fixar $5,000 på fredag. Och sen, fan, vi drar ihop bandet, grabbar. Och det är ju hela premissen. Och sen ska de helt enkelt samla ihop alla bandmedlemmar och sen få en spelning för att dra in de här pengarna. Det är hela handlingen. Men liksom och det här stretchar de ut i drygt 2 timmar. Men det är ju väldigt härliga, alltså scenen på nunnans kontor när de går upp till den är ju helt fantastisk. Det är underbart roligt. Väldigt svårt att förklara när det inte är visuellt, men att de kommer till det här barnhemmet och liksom man har filmat och trappan är lång och mörk och det hänger blödande krucifix överallt. En stor Jesus, nästan i naturlig storlek i hörnet. Likblek, blodig Kristus. Ja. Och sen så kommer de in hos den här nunnan som har ytterligare ett lika stort blodigt krucifix. Och de får sitta i skolbänkar och ifall de säger någonting som är fel så får de stryk av nunnan. Ifall man tar... God's name in vain, om man svär, om man pratar om att stjäla pengar, om de säger till varandra så får de stryk. Vilket är väl roligt om man har en katolsk uppfostran kanske, jag vet inte. Men det är nog väldigt rolig scen tycker jag. Verkligen. Men sen blir de ju övertalade att åka till en kyrka där de ser ljuset. Just och det. Att se ljuset. Det är då Jake får uppenbarelsen som säger att han ska, de ska starta upp bandet. Och då eftersom han fick det här genom en uppenbarelse så är de ju då on a mission from God. Och uppenbarelsen är ju inte att förglömma levererad med hjälp av James Brown. Första cameon där. Ja. Första stora cameon. Ja. James Brown som är som de baptistpastor som drar igång en blueskonsert i kyrkan. Men allra första cameon är ju Yoda. Ja, Yoda är ju faktiskt med i öppningsscenen. Ja. Frank Oz. Just det. Som tidigare jobbade på Mupparna. Ja, röstmässigt bara eller? Nej, han fick ju göra Yoda för att han är ju alltså en av the puppeteers, vad säger man på svenska? Okay. En av dock, alltså en av de som för. Det finns säkert ett ord för det. Dockarna. Dockhanterare. Nej, vad det heter när man är dockchaufför. Ja, men det finns ett namn, marionett, ja precis. Eller det är ju själva dockan som är marionett. Kanske en marionett spelare, jag vet inte. Jag är jättesäker på att det finns
Det finns ett fackord för... Det finns också en väldigt sträng skola i Moskva där man kan lära sig det här under 6 år. Hur man ska... Du har funderat på sökaren här, jag förstår. Ja. De tar in 2 personer var 6:e år. Ja. Oh, jävlar! Så. Nej, men det är ju första cameon, ja, precis. Ja. Som Frank Oz då, som är både dockan bakom och rösten bakom Yoda. Mm. Som lämnar tillbaks... Hans prylar utkvitterade. Prylar, ja, precis, efter fängelsevistelsen. Och den är bland annat rolig. Upp en använd kondom. Så jag tyckte det var roligt att de hade tänkt på detaljen att efter så många år så är den lite frasig och torr. Jätteäckligt var det. Ja. Men jag gillar det i alla fall. Ja, fantastiskt fint. Detaljer. Det verkar, man kan också, om man åker in i USA, lita på att man får tillbaka grejerna man hade på sig när man blir gripen i alla fall. Mm. Det jag mest funderar på är varför har han i så fall haft på sig, alltså, för att det där är ju typ, de har ju tagit hans kläder och sen vad han hade i fickorna, så alltså i någonstans i hans byxfickor har så legat en använd kondom. Men hur stora var Blues Brothers när han åkte in? Får man reda på det? Om de var megastars eller om de var nog inga, det var ju inte Beatles direkt. Nej. Men de var ändå ett etablerat band, förstår man ju. I relation till storyn i filmen. Ja. Ja, absolut. För det sker ju ibland, inte bara kända människor men rika människor, det här med att kvinnor kan liksom stjäla sperma av folk. Och sen så att säga... Det är väl mest inseminera sig med det och sen har man ju, kan man ju då kräva ett och annat ifrån den här. Jag har ju hört att det är mest vanligt. Ja, men speciellt vanligt bland så här atleter i USA, välbetalda NFL-spelare tror jag och NBA-stjärnor sägs liksom ska vara väldigt vaksamma och hålla koll på vart kondomen liksom hamnar. Ja. Man vet att den här är helst ska man bränna upp den, tror jag. Men var det en grej på 70-talet? Nej, fortfarande. Nej, men alltså jag menar, alltså, jag kan tänka mig att det är en grej nu, men var det en grej då, menar jag? Ja, det var det nog. På 70-talet? Ingen aning. När damer började stjäla. Liksom att det dök upp alltså, kvinnor på vår centraler med kondom. Tanken kan ju ha slagit någon även på 70-talet. Kanske. Det är en affärsidé här. Alltså sen är ju för sig, om man ska vara sån, så på 70-talet så var ju inte kondomanvändande, var ju inte skyhögt just då. Just det. Kan det var innan påstå. AIDS det här. Ja, precis. Ja, när man tänker så var ni väldigt ansvarsfull. Ja, den här gud ja. Det talar helt liksom emot karaktärens övriga. Mm. Ja. Att han ens har en kondom på sig känns inte alls i linje med Jakes övriga personer. Nej. Och han är ju, alltså det känns överdrivet, men det ska också vara så att John Belushi har cirka 100 solglasögon på sig genom hela filmen, för att han lyckades slarva bort dem på något sätt. Efter varje scen så försvann de helt enkelt, så de var tvungna att ha ett lager av glajer, så att det ska i princip vara ett par nya i varje scen för att sen försvann de bara. Var det så att han, kan det vara så att han från början tappade bort några och sen tyckte att det var en rolig grej att han bara slängde bort dem liksom. Han lär ju ha varit en practical joker av rang. Ja. Gud ja, det finns ju en historia, det är inget practical joke det här egentligen, men den berättas väldigt många gånger och det finns också olika versioner av den, och även, det är framförallt den Aykroyd som brukar säga den här, drar den här anekdoten om honom, och jag har hört den 2 gånger om honom och den är lite olika varje gång. Men jag tror att det är när de spelar in den här scenen i köpcentret när de åker runt där med bilen, så är det ju väldigt sekt mellan en tagning och det är väldigt sent på natten och han blir trött, så han går iväg bara till något närmsta liksom villaområde och knackar på och är ju John Belushi, och han var ju känd redan då liksom, och väldigt, väldigt omtyckt och TV-kändis, Saturday Night Live, och sa att han var liksom hungrig och ville vila lite, så då gick han in i det här huset, öppnade kylskåpet, gjorde en smörgås som han åt upp, och sen så gick han och la sig på soffan och sov. Sen började de sakna honom på inspelningen, för de skulle liksom börja spela in nu, men han var borta. Och då började de gå runt och leta efter honom. Och det där historien skiljer sig lite. Det finns både en... Men tydligen då så träffar han på några Dan Aykroyd och frågar om de har sett John Belushi gå någonstans. Då pekar de på något hus där och så lyser en lampa och så går han in där och knackar på. Och då frågar personen, det träffar John Belushi va? Ja, han ligger och sover på övervåningen. Vi kan gå och väcka honom och så fick han gå tillbaka. En ganska fin historia. Ja, den är väldigt fin. Ja. Jag kommer inte ens ihåg vilket läge vi var inne på. Jo, vi var på cameosen egentligen. Vi pratade om Frank Oz och kondomen.
Alltså det jag känner att jag rullar tillbaka till att, alltså, att man vill prata mycket om John Belushi, känner jag just. Ja. Som för det första är, förut, det finns två stora behållningar i filmen i sig. Det finns, det finns mycket bra humor, det finns otroligt mycket roliga grejer. Men dels musiken är ju superbehållningen, och sen är det ju John Belushi. Det är, som är ju helt outstanding. Som alltså. Filmen vilar på. Ja. Man blir alltid ledsen när man tänker på det där, för alltså John Belushi var ju så jävla speciell. Alltså. Ja. Han var en, så här, en på miljonen person, ja, som hade liksom... Nej, men alltså han är ju liksom... Om man ska slå upp Funny Bones i en ordbok, så borde det vara en bild på handen. För han kan liksom... Han kan bara se rolig ut utan att göra någonting. Mm. Han hade ju, om han hade fått leva vidare, så hade han ju tveklöst blivit en av de allra största. Det finns ju en trivia-grej där som väl, det är väl inte så roligt i sig, men det är väl mest en kanske intressant grej. Men eftersom han ju tillhörde originalensemblen, casten av Saturday Night Live, så finns det någon sketch som gjordes rätt tidigt i alltså de hade redan slagit och blivit svinstora Saturday Night Live, men så fanns det någon sketch man gjorde ganska, kanske runt Blues Brothers-tiden ungefär, som gick ut på att liksom kameran sveper över alla gravstenar, att alltså det är så här 30 år fram i tiden och alla i casten har dött, och så är det en som kommer tillbaka för att lägga blommor på graven, och det är John Belushi. Mm. Och det tragiska är att han var den första som gick bort utav dem alla. Vi typ, han var 32-33. Han är någonting. Typ fortfarande den enda som har gått bort nästan av den här av originalcasten. Av originalcasten han är den enda. Det är ju SNL-skådisar har ju, det är fler SNL-skådisar som har dött, men ja, inte av de här allra första, nej. Så lever alla utom han. Vilket är ju ganska otroligt i sig. Men han var ju inte så gammal, som sagt, alltså, han hade ju inte varit så gammal idag. Han hade ju varit i 65-årsåldern liksom. Ja, idag. Ja, så att nej, men det är så jävla tråkigt är det. Vi pratar ju om det här. Det är väl inte heller så roligt, men det är också en trivia grej att de sista personerna, förutom hon som injicerade heroinet som dödade honom. Men att han fick 18 månader, tror jag, för hållande till annans död när det blev utredning efter det där. Men han hade ju partat med sina favoritkokainister hela kvällen innan, och det är ju då Robert De Niro och Robin Williams som var den här lilla partytrion. Hög kvalle på kokssällskapet. Men då kan man ändå... Alltså, vad fan? Han fick ju inte världens längsta liv. Nej. Jag fick ju ha det mycket roligare än vad jättemånga andra får. Ja. Ja, det. Jag menar, avsluta livet efter en kväll tillsammans med Robin Williams och Robert De Niro. Ja. Det är kattskit. Kvalitet över kvantitet. Ja. Gud, ja. Ja, lite så. Ja. Det var ju en jävla kokainstinn inspelning där. De hade ju även, fast det var inte lagligt med kokain överhuvudtaget, nej, där. Men de hade lagt in en kokain i budgeten, eftersom de skulle filma så mycket på nätterna tydligen, så för att hålla liksom skådespelarna alerta så kunde man, ja, man kunde ju snorta till sig lite så att man blev lite pigg. Det var ju tydligen ganska vanligt på 80-talet, grej, kan jag inte tänka mig då. Nej, de har pratat om det efteråt. Jo, jag tänker det. Den Ackord har snackat om det. Det stod i the paperwork, stod det väl för något annat. Liksom. Nej, det var nog inte när man skrev när revisorn på liksom gjorde. Precis. Nej. Catering, $100,000 från Colombia. Men alltså det var ju senare en grej. Jag vet inte om det här är första gången som det kanske har hänt då, som du säger, men det där har ju andra skådespelare, producenter, regissörer och så vidare pratat om, att just under 80-talet så var ju det här en grej. Man satt ju undan en kaka av budgeten för kokain, liksom, säga att ja, men du har fått $20 million för att göra den här filmen. De här 100,000, det är kokainpengarna liksom. Vilket är, ja, rätt sanslöst. Nu är det ju allmänt vedertaget liksom. Det är många som har pratat om det här. Och Blues Brothers var väldigt mycket kokain inblandat. Ja. I Sverige hade man kaffebudget. Ja, precis. Gud, vad gjorde svensk kaffe. Ja. Ja, precis. Gevalia. Ja. Hur var det, mannen på taket? Hur var det behind the scenes där? Ja, det är inte många som vet det, men vi hade ju en speciell budget för kaffe. Extra starkt. Det kände att mörkrost. Det var många sena eftermiddagar. Colombianskt kaffe. Fanns det espresso i Sverige på 70-talet? Man hade nog inte riktigt slagit, va? Nej, jag tror inte. På den tiden käkade man ju till och med såna här, det var ju inte ens tunnbrödsrullar. Man käkade ju typ, det var ju så hårdbröd. Har man ju sett i så här gamla filmer när de går till gatukök. Och du vet, man tänker att... Du menar att de ska käka korv? Ja, men typ. Ja. Ifall de skulle säga beställa en, du vet, en rekrulle, va? Ja. Men när man ser så här, jag har sett någon gammal polisfilm med Sven Wollter och någon annan jävel. Annan person.
Jag vill inte svära. Där de går till något gatukök och ska beställa något. Det står typ att det är kebab på. Och så får han typ, det är typ så här två, alltså det är, ni vet sådana stora, runda knäckebröd. Ja, ja, men det är liksom ett sånt som är så här knäckt i mitten. Och så är det typ räksallad och kebabkött. På hårdbröd? Ja! Tänk så långt jag kommer. Liksom, fan vad tråkigt. En varmkorn mellan två sportbröd. Men det var ju också, fast det var ännu längre, inte för att filmen är så gammal, men jag tror i kodespällan ju, när då äter de korv, fast bara korv i någon sån här prassligt papper. Ja, det är inte bröd. Nej, inte bröd alls, utan men den ligger bara i ett litet... Så det är inte varmt. Ja. Som att, eller som att det bränner sig. Eller? Precis. Ja. Vi har ju pratat mycket om de två benen som Blues Brothers står på. John Belushi har vi snackat mycket om. Musiken är ju andra och den är ju otrolig. Den är helt outstanding. Mm. Och där är ju cameosen är ju också otroliga. Att första stora musikcameon är ju James Brown i scenen i kyrkan. Och det nästa som är riktigt stort cameo-musiknummer sen, det är väl när Aretha Franklin dyker upp. Cab Calloway gör ju faktiskt en, det är han som tipsar dem om att gå till kyrkan. Fast han, fast sjunger, han sjunger inte det senare. Utan men han är ju med. Ja, exakt. Så första stora sångnumret är James Brown som... Ja. Och han är pastor i en baptistkyrka. Ja. Väldigt livlig. Jättehärlig scen. Ja. Där blev jag lite förvånad liksom, för jag trodde, jag visste ju på förhand utifrån det jag hört när de pratade om att de gör så här musikuppträdande men det här var ju en ren musikalscen liksom. Ja. En kyrka som bara flippar ur till, till Browns musik liksom. Det var en härlig scen med glädje. Kan man ju summera den med. Ja. Och urflippad som fan. Verkligen. Det var ju också, det var ju också, det var ju problem att spela in de här vissa musikscener. För James Brown till exempel, han, där är det ju musiken bara som är playback. Men det han sjunger är, spelar de in på plats. För att han kunde inte sjunga till playback. För att han sjöng olika varje gång. Och Aretha var likadant. Aretha var precis likadant med henne. Så att de kunde liksom inte playbacka för varje gång de drar en låt. Så då är liksom kören är playback och musiken är det. Och sen så bara är det live där han sjunger. Ray Charles däremot kunde playbacka, så det är studioversionen. Alltså, Ray Charles cameo är nästan min favorit. Ja, gud ja. Alltså, han är så älskvärd. Ja, gullig. Ja, gullig. Man tycker så mycket om honom. Ja. Och så att de driver ju också med hans handikapp, om man får säga så. För att såklart så dyker han ju upp och har sina klassiska solglasögon och allting. Och det antyds ju att det ändå någonstans är Ray Charles. Mm. Karaktären heter Ray, jobbar med musik och han är ganska uppenbart blind. Ja. Men också när det är någon liten snorunge som smyger i bakgrunden och stjäl en gitarr, så tar han ju fram en pistol och skjuter ett varningsskott med flit centimeter ifrån och så här, dra grabben. Vilket är ju ändå roligt. Det andra skämtet också när han sätter upp Blues Brothers affischen för spelningen upp och ner. Ja, precis. Då är... För då antyder att han faktiskt är blind. Ja, exakt. För att vara extra tydlig med det. Vilket också i sig blir ganska roligt. John Candy har ju också en stående cameo som någon form av, alltså, vet du, lite oklart. Alla, ja, han är form av polis. Ja, han är en civilare där, är han, som verkar vara någon slags chef över dem med uniform. Typ ja, om det är någon, han är en FBI-snubbe eller något. Men det är så mycket barnbarn i det där. John Candy är också en sån person. Man blir så bara varm av honom. Ja, man tycker så mycket om honom. Ja. Carrie Fisher som sagt. En fullkomligt lysande cameo faktiskt. Hur många repliker kan de ha? Ja. Kanske 7. Nej, de har ju bara replikerna där. Nu, om vi ska prata om filmen kronologiskt så kommer det mycket senare. Men hon har ju några... Enda replikerna hon har är ju precis i, alltså slutet verkligen. Mm. När hon är med där. Ja. Och det är ju kanske, vad kan det vara? 3-4 stycken. Ja, hon förklarar ju varför hon är arg på honom. Ja, men det är ju typ där du lämnar mig alltid rätt. Det här är för min familj. Ja, hon säger ju typ inget annat. Nej, nej. Och det etableras ju ganska tydligt att hon är arg. I och med att den första scenen där hon är med, och det kommer ju ganska tidigt efter att de... Det är väldigt tidigt, det är 10 minuter i filmen. Att de glider upp framför huset, är det där de bor? Ja, hotellet där. Ja, hotellet där de håller till och skjuter sönder med raketgevär helt enkelt. Det är ju, det finns ju få saker som är så tydligt för att visa sitt missnöje som att skjuta med raketgevär. Där är det också, på någons hem. Där får man ju också se första gången man, i filmen man får se det återkommande skämtet är att varje gång som det händer något sådant stort, ifall någonting sprängs om någonting, så duckar ju alltid bröderna Blues och sen så ställer de sig liksom upp och dammar av sig och
tittar omkring och undrar vad fan var det där, och sen så går de bara vidare. Det bekommer de inte riktigt att de har blivit utsatta för mordförsök. Nej. Och att det är ett mirakel att de lever. Men kanske också det är någon slags hint mot att de är utsända av Gud. Ja. Att han skyddar dem då genom allting som händer. Precis. För det är också återkommande att det är ju Elwood, Stan Aykroyds. Det är lite som i Pulp Fiction där när Samuel L. Jackson blir otroligt tagen av när de överlever det här. De har ju också samma klädstil. Ja, de har väldigt lika klädstil. Så. Och namnet Tarantino nämns ju dessutom i filmen. Mrs. Toronto. Ja. Tarantino. Exakt. Cirkla slut. Ja. nej, men i alla fall så efter den här kyrkscenen så bestämmer de sig för att nej, nu har Gud gett oss tecken, vi ska samla ihop bandet. Och då börjar de ju helt enkelt åka ut och samla ihop bandet på olika ställen, för de har ju splittats under de här 3 åren som Belushis karaktär har suttit inne. Och hittar dem på lite olika ställen, och där är egentligen där är det inte så mycket att säga, för att där, just de här scenerna när de samlar ihop bandet, så finns det bara 2 som är roliga egentligen, och det är de 2 sista scenerna där de hämtar bandmedlemmar. Dels är det den hos Aretha Franklin när hon gör Think, sin gamla 60-tals hit, för att en av deras gitarrister då ska med. Och saxkillen på samma ställe. Men, och sen scenen precis innan det så hämtar de ju bandets trumpetare på någon lyx, som är hovmästare på en lyxrestaurang. Just det, vilket ju och är den scenen är väldigt, väldigt, väldigt rolig. Den är jätterolig. Men så är det ofta, jag vet inte om det också är någon slags nostalgigrej, men när man inte har sett filmen på länge, fast det är en film som man har sett så mycket så att man kan ju den i princip utan till. Men nu var det jättelänge sedan jag såg den här, inför att vi såg den nu. Och nästan inför varje scen så blir man lite så här glad och tänker, nu kommer den här scenen igen. Fy fan, den här är så jävla bra. Restaurangscenen, den är bra. Och nästan varenda scenbyte så blir det så. Det finns en grej som jag alltid tyckte är rolig, och det tyckte jag nu med på tal om det, att i just den scenen när de sitter, för då ska de ju, försöker de ju övertala den här hovmästaren att we're putting the band back together, vilket är ju också catchphrasen. Och han är, no way, never, I'm not doing it. Så här, okej, då ska vi bara käka middag här då. Och så sätter de sig ner och uppför sig som svin. Och då så beställer de in hjärtedyr champagne, och då serverar de i John Belushis karaktär champagneglas. Ja. Och sen ska de ta upp Dan Aykroyd, så tar han upp något så här jättestort vinglas. That's the wrong glass, sir. Och han bara så här skakar till och bara tum på. Och jag tycker det är så jävla roligt där. Jo, men det är så, de största roliga grejerna är de här bara små sekundgrejerna egentligen. Och det finns så många sådana grejer i filmen. Det är också samma scen när John Belushi trakasserar det här bordet bredvid. Det är liksom en familj med 2 barn. Som de stör också. Det är också för att övertala hovmästaren. De hotar ju med att vi förstör ditt liv. De vill ju grisa runt så mycket de kan bara. För att antingen få honom att lämna, eller för att få honom sparkad, eller för att få restaurangen att gå under. Exakt. Och då han frågar om man kan få köpa den här mannens... How much for the girls? The little girl. Sen är det bara en scen när han vänder sig andra gången och bara tar upp ett salladsblad från den här kvinnans tall. Och så äter han upp det bara och tuggar. Sen är det ingen mer med det. Det är också en av mina absoluta favoritsekunder ifrån den här filmen. Jag tycker det är otroligt. Det är och när Aykroyd tar bara bröd och trycker in i ansiktet. Mm. Typ en limpa som han mosar in. Bröd som han äter som liksom ett stort jävla äpple som han bara liksom... mosa in i sig. Det är fantastiskt. Det är nog faktiskt en av mina favoritscener i hela filmen. Det är också väldigt roligt när de är, för det här är ju sen precis efter, scenen direkt efter tror jag väl är väl Aretha Franklin scenen jag tror den är direkt efter nästan, det är inte ens någon övergång, alltså det är ju en övergång är det förstås, men exakt att det är direkt där. Precis, de är de här soul food kvarteren precis, men sen efter det sen då har de ju hela bandet, och sen så är det är ju väldigt enkel formula i filmen, men då åker de ju till en countrybar. Alltså jag tror inte ens de är på väg dit. De bara åker och låtsas som att de är på väg mot en spelning. Sen ser de den här countryladen. John Belushi försöker ju, vi måste hitta ett gig liksom. För de andra är ju såhär, vad fan, vart är det vi ska spela då? Precis, så de bara åker planlöst och försöker bara hitta någonting. Han ljuger ju hela tiden förstås. Men så hittar de den här countrybaren. Och den scenen är ju också väldigt rolig. För då, de går in på någon. Det är ju också faktiskt replik som jag gillar. När Elwood, Dan Aykroyd frågar så här, ja men vilken typ av musik brukar ni ha här? För de spelar ju bara klassisk rhythm and blues. Och hon är så här, oh we got both kinds, we got country and western.
Vilket är också väldigt roligt. Ja, men den är full med sådana där små grejer. Och oftast är det liksom inte en särskild scen som är jättebra rätt igenom. Nej. Det är de här små grejerna som dyker upp här och där. De skjuter ut så mycket sådana. Ja. Så att det titt som tätt så kommer de här jävla guldkornen. Liksom. Ja, det är ju det. Verkligen. Illinois-nazisterna är också jätteroliga. Också järvt, de tar i där. Ja, för det är ju olika. Det kanske vi ska förklara också för alla, ifall man inte har sett. Alltså, precis så händer det ju bara, saker. Så, det händer saker och de samlar på sig fiender. Liksom, ja, de blir alltid gör. På countrybaren så snor de ju ett gig från ett countryband som då vill ju... Ja, skadar dem helt enkelt. Plus att de smiter från notan också. Exakt. För att de får inte betalt för att de har ätit och druckit för mycket. Så både barägaren och countrybandet vill ju ha tag i dem då och börja jaga dem. Och då någon gång så kommer de till det är trafikstockning för att vad han säger, the American Socialist White People's Party. Ja, de tar in. Har ett vad säger man? Alltså en möte? Utan en bro? Nej, alltså de har någon rally. Slags, jag kan inte det. Ja, Men det är ju hela torgmöte typ. Något torgmöte, och det är ju så hela med gamla tredje rikets svastika flaggor. Ja, det är som att de lajvar andra världskrigsnazister. Precis, och det tycker de gillar inte nazister, så de kör ju bara igenom det här mötet. Vilket är också roligt. Och där samlar de på sig nya fiender. Just det. Men där går de ju också ganska så långt, va? Ja. Merton driver. Och plus att det är också roligt att varje gång som han är i bild, den här då nazistledaren, så finns det ju alltid lite musik i bakgrunden. Han lyssnar ju bara på Wagner och så. Ja. vilket är ju roligt. Och även i nazisternas finalscen så är den ju ackompanjerad helt av ett Wagner-stycke. Bara det. Ja. Vilket är jätteroligt. Ja, verkligen. Vad händer egentligen sen, stora mest? Jo, sen så lyckas de övertala någon gammal manager till att hitta ett ställe. Ja, behöver ett stort ställe. De behöver ett visst ett tillräckligt stort ställe för att de på en kväll ska kunna dra in alla pengar de behöver till det här barn för att få det här barnhemmet att överleva. Och då behöver de en stor lokal som de kan vara i och behöver fylla den. Ja. Och det vill han inte först, men John Belushi antyder att han kan utpressa honom. Ja, exakt. Att han har historier att berätta för hans fru. Ja, känsliga detaljer. Ja. Ja, precis så. Han är också skyldig Jake en gentjänst för att Jake fixat ligge åt honom. Ja. Jag blandar och säger ibland Jake och ibland John Belushi. Ja, jag har inte bestämt det, fast det gör jag med också, känner jag. Mm. Jag med också. Men Jake och vi kan fortsätta också med det, men vi kan vara tydliga med att Jake och John Belushi är att då pratar vi om samma person. Och lika så att det kan hända att vi refererar till Dan Aykroyd som sin karaktär och då är det Elwood. Jag tror inte vi har sagt Elwood än, utan det har vi varit kontinuerliga med. Ja, nej, men i alla fall då fixar de den här spelningen och sen så gör de ju reklam sen, kan man säga, att det är ett montage nästan, de åker runt och alltså promotar, ja precis. Mm. Och det är också genom den här promoten som både nazisterna, det här countrybandet och polisen förstår vart de kommer vara någonstans. Ja. Så då kommer också inför spelningen så samlas alla de här för att sen typ polisen vill väl gripa dem och de andra vill väl slå ihjäl dem. Jag har ju inte nämnt varför polisen vill gripa dem. Det är ju de allra första som lackar ju på dem efter att... Just efter en biljakt. En biljakt, som är en klassisk scen egentligen. Ja, första brottet är ju att Elwood rymmer ifrån en... De blir pulled over och sen så har ju han ett... Ogiltigt körkort. Och har gjort sig skyldig till massa trafiköverträdelser. Så han ska dra in körkortet och gripa honom. Och där får man ju en försmak på den här liksom destruktiva sidan av filmen när de bara plöjer sönder ett köpcentrum i den här biljakten. Och det är fem minuter sen. Ja. Och där gör de sig väl också skyldiga till några fler brott, gissar jag. Ja, det är väl där det växer en viss vandalisering bland annat. Ilska hos polisen. De byggde ju upp, alltså de byggde inte upp, utan i samband med Dan Aykroyd hade ju skrivit in den här shoppingscens massaken i manuset, och sen när de börjar leta locations då hittar de ju ett köpcenter utanför Chicago som är nedlagt och övergivet. Så då börjar de ju, och jag tror till och med de fixar personer som har butiker som får inreda butikerna som de hade gjort annars. Så att de skyller på det här med grejer och sen så kör de sönder det. Och de hade gjort någon deal med alla som sa att bara där vi har sönder betalar vi för sen, men sen så kan ni ta med er de andra grejerna därifrån. De tar också någon tur på parkeringen också innan de kör in i köpcentret. Och för att få dit alla bilar så var alla bilar var helt
Det var helt nya bilar som så här bilhandlare hade kört dit. Så de var otroligt noga med att inte krocka med någon när de körde runt där. Men som sagt, de raserar ju hela det här. Ja, de river det. Och också ja, väldigt... massaker sa jag, det var ju ingen massaker. Nej, det är ju ingen, det är ingen som dör. Nej, men ingen som de materiell massaker. Ja. Och där är ju också där att de är också så, som karaktärer, att de är så casual när de åker igenom. För att de kraschar ju varje butik och så åker de bara så här, jäklar, de har både frisörer och säljer jeans. Alltså fan, finns allt här inne. De åker igenom bara bilaffär där också, jäklar vad de har. Vilket är ju ganska kul. Absolut. Att de är så chill med det. Ja, det är ju som att det händer såna här saker 7-8 gånger om dagen. Ja. För dem. Men och precis, nu vart det ett sidospår kronologiskt. Nu hoppar vi bak i filmen. Det här sker tidigt i filmen. Men annars har vi följt nu faktiskt kronologin i storyn ganska bra. För det är ju ganska tunt återigen. Vi har nämnt det roligaste. Och som vi sa, det känns verkligen som att det här är en film som inte borde funka. Nej. Men den gör det. Ja. Den bryter ju mot alla. Alltså den har ju liksom, vi pratar om dramaturgin, den har ingen dramaturgin. Knappt. Nej, precis. Men i alla fall så har de det här gigget då. Och det kommer massor med folk. De behöver minimum, vad är det de säger i filmen? 5000 pers tror jag, va? Jag kommer inte ihåg, något sånt. Jag tror det, de behöver några tusen i alla fall. De behöver ju 5000 dollar. De sa att lokalen tar in 5000 pers. Så att det de är så. Att det och så säljer de för 2 dollar styck kostar biljetterna. Just det, så att de drar in 10 000. Och folk dyker upp, inklusive då som sagt de här nazisterna, poliserna och vad sa de mer? Kantorbandet, ja. Och ägaren till ladan. Och ägaren till ladan. Ja. Och sen folk, och publik. Och även flickvännen. Ja, för att hon kommer inte till spelningen. Nej, men hon är i krokarna. För där dyker ju sen då den här Carrie Fisher karaktären som dyker upp lite då, helt random och typ precis. Spränger någonting. Ja, det hon gör är egentligen, hon dyker upp och så utför hon olika mordförsök på dem helt enkelt. Ja. Men sen till slut här, när de är på väg till gigget, för de blir försenade, de har alltså promotat hela dagen och sen ska de precis köra till gigget och då upptäcker de att fan, bensinen är slut. Åker till en bensinmack där också bensinen är slut. Så de måste vänta på banken alltså, att det finns ingen, precis ingen tankbil har kommit. Så de blir ju sena, så att stämningen blir ju hetsk på gigget och så vidare. Men de åker dit och då är det sista, precis innan sista hindret så kommer Carrie Fishers karaktär. Och då visar det sig alltså att John Belushi har ju lämnat henne vid altaret. Och varit otrogen tror jag de säger också. Där han har ett helt fantastiskt... att han liksom, som han då, när hon försöker skjuta dem och han är lite grann, men det här ska jag klara oss ur. Jag ordnar det här. Och då börjar han helt enkelt gråta, faller på knä och bedyrar att det är inte hans fel. För att det var ju någonting annat. Jag hade slut på bensin, det var punka, jag hade inga taxipengar. En kompis. Han pröjde igenom alla så standardursäkter. Det var jordbävning också, det var översvämning. Det var inte gräshopper, fel. Gräshopper tror jag. Locusts. Och sen då så, vilket är ju helt så att säga, karaktärerna har ju alltid solglasögonen på, men här tar han av dem så han kan se henne i ögonen med puppy eyes. Och då blir hon stört förälskad igen. Och vilket alla blir i den här... I John Belushi. Ja, gud. Vilken jävla charm. Ja, jäklar alltså. Han kan... Utstrålning som ingen annan alltså. Gud, ja. Men, och sen lämnar de ju henne igen helt enkelt för att åka till gigget. Fast det här är ju... Ja, är det inte, nej, det är efter gigget, de ska dra. De har spelat klart. Ja, det är ju efter, ja, just det. Just de genomför gigget, de kör 2 låtar. Just det. Sen... Måste de... Nej, vad fan är det? De kör 2 låtar och får pengar. För att det är ju någon som tycker att en skivbolagsdirektör, ni är så jävla bra. Här är ett förskott. Ta 10 000 dollar så ska ni spela in en skiva sen. Ja, och då tar de pengarna. De får jävligt bråttom in till det här skattekontoret inne i Chicago. De går på vägen dit och möter Carrie Fisher som håller på att mörda dem. Sen är det en jakt kvar kan man säga. Som är filmens... Ja, sista akten ägnar de ganska mycket tid åt det här. Ja, jag känner bara att man vill nämna att precis innan de drar iväg så hoppar de in i bilen, vrider om nyckeln och sen så är det ju there's 160 miles of Chicago, we got a full tank of gas, half a pack of cigarettes, it's dark outside and we're wearing sunglasses. Hit it. Vilket är helt fantastiskt. Ja, den absolut kändaste repliken. Det kanske också var en av de kändaste filmreplikerna någonsin. Troligen. Men sen som sagt så är det här sen då, för då polisen, nazisterna, alla märker att de har flytt. Och eftersom de flyr så otroligt länge helt enkelt, det är 17 mil till Chicago och de kör hela natten 17 mil. Och Jake hinner också somna på vägen. Jake hinner somna, men då är det ju att de här kanske, vad kan det vara, först och säg 100-talet poliser har börjat jaga dem. Men sen eftersom det här blir en så stor delstatsjakt så ringer de in mer och mer förstärkning hela tiden. Så att det blir ju
otroligt mycket folk som jagar dem till slut. En annan grej som jag tycker jättemycket om i den här biljaktscenen, det har också med cameos att göra, och det är den roliga, alltså jag tycker så mycket om den här cameoen. Och de gör ingen grej av honom, han sitter ju i någon slags kontroll, alltså han, ledningscentralen. Han är ju inte så känd, den här mannen. Nej, inte superkänd, och därför så. Blir så himla speciellt. Och den här personen som sitter i ledningscentralen och säger ut liksom larmet, ja, ropar ut att nu är bilen där, vi behöver mer patruller där borta. Ja. Det är ju alltså samma skådespelare som spelar i Ensam hemma, den första Ensam hemma filmen. Mm. Den här filmen och andra också, en annan scen. Ja. Den här filmen som Kevin tittar på. Gangsterfilmen, den svartvita. Ja. Det är alltså han som är "Keep the change, of the animal." Otroligt. Vem är han? Troligen någon lokal Chicago-skådis. Ja, fantastiskt att de har fått in honom. Mm, det är helt underbart. Ja, jag tyckte, så fort du sa det så hörde man ju rösten att det är ju han. Det går ju inte att ohöra. Nej. Och det är ju roligt också att det är hans legacy. Jag tror ju inte han är känd för, eller det är väldigt sorgligt också att han är ju reducerad till den här svartvita gangstersnubben, ja, som Kevin McAllister ser och använder för att skrämma bort ett pizzabud. Ja, sen, liksom. Och han använder den sen en gång till, tror jag. För tjuvarna. Ja, ja. Men den, och av samma anledning använder han ju tvåan också. Ja, men när Tim Curry och hotell, det är en annan film. Ja, det är ju en helt annan exakt, film. Exakt, men är det samma snubbe som spelar? Ja, det är ju, absolut. Och då är det ju istället att, precis, det är ju "Keep the change, filthy animal", är det ensam, vad säger de då? Det är, "And a happy new year." Ja, just det, "Merry Christmas, you filthy animal." Ja, precis. "And a happy new year." Och så skjuter. "Hey, och så skjuter. The change." Nej, i tvåan. I ensam hemma två. Ja, tvåan. Nej, fast då är det inte "you filthy animal". Han mördar ju en kvinna då, för hon har varit otrogen. Ja, vad fan är han säger då? Det är ju "Merry Christmas, na-na-na. And a happy new year." Ja, och så skjuter han ett sista skott bara. Ja. Men de scenerna är ju filmade för att vara en film Ensam hemma. Det är ju inte taget ur en riktig Nej, det är ju påhittat för att det ska vara någon film han skulle se. De ville väl troligen inte använda någon. Eller jag vet ju inte. Det är krångligt att göra det. Nej, men det är också roligt att de har gjort en scen. Det är scen ju jätteroligt. Och sen är ju också att den är ju så överdriven. Att det är någon, det är... Skrattet också. "Keep the change, you filthy animal." De spelar in den här scenen, då var de ju i Chicago, downtown, och spelar in det här väldigt tidigt någon helgmorgon så att de kunde köra så fort det går. Och alltså John Landis pratar mycket om att en del av skämtet i den här filmen är att allting är så jävla överdrivet och att allting är så extremt storskaligt så det i sig blir ett skämt. Ja. Så de hade spelat in en scen när de åker i Chicago. Jag är uppe i 160 km i timmen, tror jag, mitt i stan. Men sen tar han om det här, för han är helt säker på att folk kommer tro att de har spelat upp den här. Men han ville så gärna att folk skulle se att det var att de hade kört så här fort på riktigt. Så då gjorde de om scenen med folk som gick på trottoaren bredvid, så att man skulle se att det inte var uppspeedat överhuvudtaget. Mm. Ja, och här börjar ju det riktiga, jag har inget bättre svenskt ord, så jag kan bara kalla det för mayhem. Massförstörelse, kanske man kan säga, börjar ju i de här scenerna sen, att de tar ju varenda kurva jättesnävt, de ligger i 160, oj, här kommer ett hinder, vi svänger av, och sen så leder det till att de första 20 polisbilarna efter i varje krök alltid bara de krockar ju helt enkelt i allting, för de klarar ju inte av några av de här svängarna då. Vilket blir ju väldigt, det blir ju så otroligt överdrivet. För det här vi pratar ju om säkert under inspelningen, men även om man tittar på filmen sammantaget, så pratar vi att det är ju hundratals bilar som krockar här. Ja, den gör ju något unikt här. Det finns ingen film som gör det här. Nej. Det är också första filmen på väldigt länge som fick spela in i downtown Chicago. Mm, för att det var någon, den förra borgmästaren som precis hade avgått då, han förbjöd filmning i Chicago. För det fanns en serie som hette M-Squad som gick på 70-talet, och då var det någon scen där en Chicago-polis tog emot en muta, och han bara, nej, nu får ni inte filma mer i Chicago. För att det såg dåligt ut, helt enkelt. Ja, han tänkte väl att folk, jag vet inte om han inte tänkte att folk kommer inte förstå att det här är fiktion, de kommer tro att våra poliser i den här stan är sådana. Oj. Så nu får ingen filma något. Otroligt korkad människa där. Ja, väldigt märkligt. Kunde inte riktigt skilja på film och verklighet. Nej. Så det var filmstopp i hela Chicago där, ganska länge, tror jag. Jaha. Sen så
bytte de borgmästare som jag tror någon i band, deras band var släkt med chill. Dessutom. Så mm-hmm. att det var, som var lite mer chilliga. Ja. Så då slopade de det tillståndet. Ja, eller ganska rolig trivia faktiskt att de var, ja, men släkt också. Så första filmen på länge som får spela in i Chicago. Mm. Och sen att det här stegrar ju som sagt i latin. Det finns ju en av de mest överdrivna här att som sagt, det är bilhög på bilhög på mm. bilhög på bilhög på bilhög. Men till slut då, de sista som dyker upp och åker med i biljakten är ju den här nazistledaren. Ja, till Wagners. Till Wagners, till Valkyrierna där. Ja, känt från Apocalypse Now. Och så vidare. Som jagar upp på någon, de håller på att bygga någon bro, va? Ja, det är någon vägbygge någonstans. Och bron tar slut i mitten. Ja, den är inte färdigbyggd helt enkelt. De åker upp. John Belushi och Dan Aykroyd, tänkte jag säga, vänder på en femöring. Fast det är ju inte sant. För det de faktiskt gör är att de tvärnitar, backar och får bilen att göra en bakåtvolt. Exakt. Över nazistbilen. Ja. Landar också rätt. Landar rättvändiga så att den kör framåt så att säga. Han backar emot nazistbilen. Ja. Och sen så på något vis så flippar han den över. Ja. Och, men ändå landar han. Så det måste varit någon slags, vad heter det här? Om man gör en sån... Som en saltomortal. Skateboard? Nej. Som en tre... Han måste ju också ha gjort en kickflip. Alltså inte bara det att han liksom snurrar. Alltså han måste ju... Förstår ni vad jag menar? Ja, han faller ett och ett halvt varv typ. Ja, plus en spin. För att han bara gjort så här, då hade han ju landat på taket bakom. Men det gör han ju inte. Nej. Så han måste ju kickflippa bilen på något sätt. Ja, precis. För att kunna köra vidare. Lyckas han med. Man får faktiskt inte se stuntet i sin helhet. Nej, det får man inte. Det är totalt omöjligt att göra det. Det är inte ett fysiskt korrekt utfört stunt. Inte riktigt. Nej, det är det inte. Och det leder ju till att som sagt nazistledaren kör ju högsta fart och så över kanten. Och så faller jättelänge. Ja, av någon anledning så är ju den här bron byggd högre än alla skyskrapor i Chicago då, uppenbarligen. Eftersom, ja. Eftersom det nog faller en kilometer ungefär. För det där är ju en lång scen de har filmat. Jättelång scen. De hade ju en helikopter och... Mm. Och släpper bilen från ovanför skyskrapehöjd helt enkelt. Precis. Så vi pratar väl om någonstans mellan 600 och 800 meter. Exakt, som åker upp en helikopter. Det där gjorde de på riktigt, det är inte i filmen. Då åker de bara ur bron. Ja, faller. Men på riktigt så hade de kört upp den här bilen i en helikopter, släppt den från jättehögt, jag vet inte. Och sen hade den landat på någon liten ö där utanför Chicago. Där de förvarade salt. inför vinterns dåliga väglag. Vägsalt. Mm. Men den är här, för de ville ju att man skulle se skylinen i bakgrunden eftersom den ska ju krascha mitt i stan, vilket den senare gör, för sen åker den gör ett hål i asfalten och försvinner, kan man säga. Som då dessutom bröderna Blues, kan vi inte säga, men The Blues Brothers, som de, alltså bilen faller ju då, gör ett stort hål rakt ner i gatan, och sen då precis där de faller så kommer ju The Blues Brothers och då bara gör ett hopp med bilen över det här hålet, fast polisbilarna som sen kommer kör ju ner i det. Exakt. Så det fortsätter ju massförstörelsen. Så att den här bilen kan göra det är en blandning av att Gud hjälper till och att då Elwood, Dan Aykroyd, ska ju vara en genichaufför helt enkelt. Ja. Mm. Men sen när de är framme vid det här kommunkontoret då, för det här är ju en lång biljakt. Mm. Alltså det, filmen är drygt 2 timmar, kanske 2:15 typ. Någonstans där. Och det här är ju, vad tror vi, vad uppskattar du? Det är ju en halvtimme lätt. Ja, gud, ja. Av bara kraschar. Ja, vilket det är ju helt fantastiskt egentligen, ja, på ett sätt. Ja. Och att det funkar, för att man tycker ju inte att det blir tråkigt heller. Du ser en hög och tänker att okej, det här är ju roligt för att det är så överdrivet. Då tänker man, det här kan ju inte bli kul igen. Men så kommer det ju 10 sådana högar till. Det är fortfarande roligt. Det blir den här absurda mängden. Då blir det ju humor i det. Det är ju en gyllene gräns som måste passeras. Ja. Liksom, så att det övergår till absurt. Men det är också någonting de lyckas med genom hela filmen. För den är ju ganska långsamt berättad. Och de tar väldigt lång tid på sig att göra allting. Och alla scener är... De är både långa och berättas också. Mm. Väldigt, väldigt långsamt. Mm. Det är ett lågt tempo i filmen. Mm. Men den blir heller aldrig tråkig för det. Nej. Och det känns även som att tempot är långsamt även i biljakterna. Ja. Så den behåller liksom samma fart, eller vad man ska säga. Det är inga snabba klipp liksom heller. Det är inget sånt. Bilen, utan den är väldigt lugnt berättad. Mm. Och efter den här halvtimmens jakt drygt och nazisternas flygtur så är de ju framme vid kommunkontoret.
Där också nästan hela amerikanska armén då verkade som jagar dem. Ja, de har ju satt in allt nu för att ta de här, ja, de här två männen. Så. När de gör den här, alltså att man, de introducerar att armén är på dem och de gör den här och de dessutom gör att de så här kryper under, att de gör sina arméövningar liksom. Exakt. Det är som ett, liksom ett lumpencamp. Ja, repmånad. Ja. Men och sen är det också roligt att de genom att köpa mera tid, att varje gång de ska någonstans i den här byn, för att kontoret ligger ju väldigt långt upp, och där är det så här att de stänger ju första entrén dörren, typ ställer för så här en läskautomat och en papperskorg, och sen springer de vidare och åker upp i hissen, och så varje gång de passerar en dörr så är det ju typ det att de hittar någonting löst, så ställer vi för det, vilket självklart gör absolut ingenting. Nej, gud, nej. Men de blockerar dörren med så här bänkar och papperskorgar och allting. Ja, så här små papperskorgar dessutom som väger ett gram. Liksom. Ja, tomma papper. Ja, öser. Och dessutom det som är roligt, för de bygger ju upp där, det här är ju också en lång scen, alltså det är fortfarande några minuter. Ja, alltså ingenting går snabbt. Nej, men det som är kul är att de bygger upp det här och allting blir så överdrivet. Armén håller på och ockuperar byggnaden. De springer, de blockerar varje. Och sen när man kommer fram så inser de att nu har vi kommit till vägen fram, och då står det tillbaka om 5 minuter. Mm. Back in 5. Ja, och det de gör då, vilket är jätteroligt, är att de väntar ju. De står där. Ja. Vad ska de göra? Ja. Så, och det här är ju hela filmen, för att där är ju slutscenen sen. De betalar skatten, får kvittot, allting är klart, och så åker de in. Så det är ju en extremt tunn premiss, även fast det händer otroligt mycket. Ja, och absolut. Och behöver vi en spoiler alert att jag precis blurtade ut slutet på filmen? Alltså, är det... jag tycker att det borde finnas någon gräns. Alltså, pratar man om en film som är liksom 30 år gammal, då behöver man inte säga spoiler alert. Så att om man pratar om Star Wars Empire Strikes Back, så att det är inte spoiler alert att säga liksom Luke, I'm your father. Det är Darth Vader som säger det. Va? Är det en spoiler? Det kan ju vara någon som lyssnar som inte har sett. Varit det. Men vi måste dra ett streck någonstans då. Ja, jag tycker det. Bioaktuella filmer, då måste man ju spoilervarna förstås. Ja, det måste vi göra. 10 år kanske. Om en film är äldre än 10 år, då behöver man inte spoilervarna innan man börjar snacka om sånt. Kanske. Inte man vet ju att de kommer lyckas, så är det ju. Det förstår man ju, för att de är ju de bra killarna. De lyckas med sitt uppdrag. Ja. Däremot åker de ju in igen. Jo, jo. Tillsammans med hela bandet. Ja, och får spela konserter i fängelset istället. Mm. Men det är ju ändå sanslöst underhållande de här grejerna. Ja, men alltså, så att det... verkligen. Men också för dig och mig, det finns ju också den här, eftersom vi har sett den i hela våra liv, så finns det ju den här nostalgi. Att man blir så, alltså, man har sett den sedan man var liten. Ja. Och då finns den här nostalgiaspekten för oss. Men inte för dig ju, Elias. Nej. Vad tyckte du om filmen? Jag tyckte den var underhållande. Den var, precis som du säger, så var ju liksom, det var ju inget snack om att storyn var lövtunn. Men det var ju just de här små... i princip lösryckta grejerna som hände, som var hela tiden roliga att titta på. Och sen tyckte jag var väldigt charmigt med att just bandmedlemmarna, att som ni sa, att det var liksom riktiga ikoner inom musikgenren i sig. Ja, gud, inga skådisar, vilket är tydligt. Precis. I vissa scener. Och det är ju en av, det tycker jag var jättekul, bara därför. Ja, gitarristen där med Aretha Franklin scenen där i dinern. Alltså han var så som du sa, så otroligt usel. Han var sån här, så dålig så att han inte ens kunde stå stilla. Han hade ju fått spela träd i mellanstadiet och han misslyckades. Ja, gud, ja. Han kan inte stå still. Nej, han kan inte ens stå där och titta på henne. Och han gör det onaturligt. Ja. Men jag tyckte det var charmigt. Det var ju charmigt någonstans ändå. Ja, ja, det förstör inte att det är så. Det är liksom snarare bidrar det till att det blir... Det gör ju filmen ännu mer unik. Ja. För den är väldigt ovanlig. Det finns inte riktigt någon annan film som är som den här filmen. Nej. Och som sagt, det känns verkligen som att de... När de höll på med den här filmen så måste det ändå ha känts lite svajigt ibland. Alltså. Det måste det absolut ha gjort. För det här är verkligen en sån film som hade kunnat bli en bortglömd katastrof. Ja. John Landis har ju haft lite den typen av filmkarriär överlag. Jag vet inte, jag är lite osäker på vad han hade gjort innan Blues Brothers. Gjorde han Animal House också med John Belushi, eller? Vet inte. Nej, jag är också oklar på det. Men för han hade väl inte gjort så jävla många filmer innan?
Jag vet inte när hans karriär drog igång. Nej, jag vet alltså, inte heller. Han är ju, jo, nej, men det var, alltså 80-talet var ju hans tid. Det, absolut, ja. Och han har ju gjort så att säga stora filmer, men det har ju ändå varit... många av dem kanske i och för sig är ganska bortglömda idag, förutom Blues Brothers och till viss del Twilight Zone-filmen, fast den är ju gjord i... Alltså Twilight Zone-filmen är ju gjord av flera regissörer som berättar en historia var. Mm. Det är John Landis och jag undrar om Steven Spielberg är med på den hörn också, tror jag, och så här, två andra, jag kommer inte ihåg vilka det. Mm. Men alltså att han har gjort just den typen av filmer, som att det här kommer ju inte funka. Alltså att när man spelar in den så måste ju jättemånga ha tänkt, vad fan gör, vad ska det här bli? Mm. Vem ska titta på den här? Röra. Ja, det tror jag att, alltså, det verkar ju som att nästan alla hans filmprojekt har varit så, och de flesta är ju ganska, förutom de här tror jag, kommer jag inte på några fler han har gjort faktiskt. Nej. Just nu. Jo, nu kommer jag på en som trillade ner. Han gjorde en amerikansk varv i London också. John Landis, ja. Ja, ja. Ja. Som är otroligt bra. Ja, särskilt den här scenen, den första förvandlingen. Mm, ja, den är fantastisk. Varulv. Det är också det att, det, jag tror att det är någon radio som går i bakgrunden. Så ja. De bladdar inte in någon form av, alltså egentligen, det är ingen filmmusik, utan det är bara den här lilla radion som går här till. Van Morrisons Moondance, ja. Är det som spelas också. Ja, det ser man. Dessutom. Ja, passande ju. Ja. Men den typen av effekter, vad fan kallar man det för? Alltså som de gjorde med The Thing till exempel. Det är ju samma typ av grejer, och thriller som man också rekryterade. Ja. Att men han gjorde inte The Thing, va? Det är ju trickfilmat. Ja, precis. Alltså, ja, men han gjorde väl inte The Thing dock? Eller? Nej. Det var inte han. Du bara menar effektmässigt. Ja, ja. Menar jag. Men The Thing gjorde han ju inte. Men nej, precis. Men den typen av specialeffekter. Och, vilket är ju, och det kanske är bara därför att allting är ju CGI nu. Men det är ju så otroligt mycket roligare att titta på den här The Thing och en Varulv i London-effekterna än liksom CGI. The Thing är fortfarande en av mina favoritfilmer, tror jag. Man häpnar ju när man ser de här effekterna. Bra. Det är så otroligt jävla bra. Det sjukaste av allting med den här filmen från mitt perspektiv, det var att jag hade ju sett den här filmen när jag var väldigt liten, när min mosters man passade mig att titta på den här australiensiska versionen utan subtitles. Dubbad till australiensiska. Den var dubbad på australiensiska. G'day, Jack. Sen så tror jag att jag kommer in på slutet eller någonting när den går på TV3 eller något sånt där. Mm. Den går på TV och sen så jag kommer in på slutet när jag går på TV och ser slutet och tycker att det verkar härligt. Så att jag går och köper den här filmen på DVD lite senare. Och tittar på, ingen specialutgåva eller någonting, utan det är bara Blues Brothers-filmen på DVD. Som jag sen, då, och det är den versionen jag mest har sett, så att säga. Och sen, den vi har sett ikväll. Och det är den också. Vi har sett ikväll, ja. Precis den DVD:n. Sen, några år senare, så kommer det ut en 25-årsjubileumsutgåva. Och då står det att det finns både originalversionen och en director's cut. Och då känns det ju jättekul att se en director's cut av en version av en film som man har sett 30 gånger. Mm. Så då sätter jag mig ner och tittar på den här och upptäcker inte en enda scen som jag inte känner igen. Mm. Den är alltså, det finns ingen, och ändå så är det så här förord av Dan Aykroyd när han pratar om att de hade gått in och satt in saker som de inte fick plats i från början. Men det finns inte en sekund av filmen som jag inte känner igen. Och då tänker jag, jag vet inte fan, det kanske är, jag förstod faktiskt inte vad som var grejen. Mm. Först jag, vid ett senare tillfälle när filmen gick på TV3, tror jag, och introt var mycket kortare. Och min första tanke är ju då att TV3 själva har valt att klippa ner filmen och blir ju helt vansinnig och tänker att det kan ju inte vara tillåtet för en TV-kanal och klippa ner en film. Jag tycker att den var för lång, eller jag begrep ingenting. Nej, men då är det ju alltså Directors Cut-versionen jag har sett i hela mitt liv utan att veta att det är det. Och en chock när jag fick reda på det. Som om mamma hade sagt att hon inte är min mamma. Alltså det var samma känslor. Det var liksom som att marken... Jag blev yr. Ingenting jag fick var... Det. Och jag är... Lita på något. Nej, verkligen inte. Och jag har aldrig varit någon sån här Directors Cut-fan heller. Jag brukar... Alltså, jag hade intresserat mig särskilt mycket. Nej. Och så är min favoritfilm. Mm. Och så har jag alltid sett Directors Cut-en.
Hade jag fått sommarprata så hade jag ägnat det åt den, liksom, den mörkaste punkten liksom, när jag var på botten. Det var liksom den största chocken i mitt liv så, var när jag förstod det. Så ni kommer att få höra den fulla historien av det här. Kommer sändas då på P1 sommaren 2018. Någonstans där kanske. Joakim Malmbergs sommarprat. När vi ser dig på filmen här. Blues Brothers. Jag ser dig på bild med den där krassan, den blomkransen, och vet vi exakt vad som kommer att komma skall. Ja, det här var ju helt enkelt självaste Blues Brothers-avsnittet. Jajamän. Och vi är ju tillbaka nästa gång. Vad ska vi prata om då? Kommer vi prata om Turtles. Turtles. Det är viktigt att uttala det, Turtles. Ja, otroligt. Man får inte att ge sig på någon slags... Turtles. Nej, absolut Turtles. Nej. Det heter Turtles. Turtles. Slut. Ja. Då finns tre live-action-filmer från 80- och 90-talet. Live-action, jag skulle säga otecknade. Tre otecknade filmer från... Otecknade filmer. Helt otecknade filmer. Ja. Sen finns det två nya också. De kommer vi skita i. De skiter vi. Utan det här kommer handla om de 80- och 90-talsfilmerna. Ja. De otecknade Turtles-filmerna. Självklart också om den tecknade serien. Ja, vi kommer att prata om det också. Men i huvudsak. I huvudsak. Den gamla trilogin. Ja. Ja. Det kommer vi avhandla helt enkelt. Så ni är välkomna tillbaka då. Ja. Tack för att ni lyssnade den här gången. Tack för oss. Ja. Tack. Hej.